håller på och förbereder för hemkomsten ikväll med valpen. Så här ska valpen få vara när jag tar in henne i huset här. Jag vill helst inte ha ett sönderbitet hem. Och det är heller ingenting som valpen ska träna på. För då kommer han aldrig få någon sömn heller. Det är liksom som att släppa lös den i ett berikningstivoli ungefär. Om den skulle vara springa runt här liksom. Gulligt. Ja, nu är vi vid Olskroken typ, på en kyrkogård här, och tar bilder för de nya väskorna då. Kan visa lite hur de såg ut. Det är en liten teddykollektion, bara för skojs skull liksom, så att det ska hända lite. De kanske inte är jättepraktiska, men de är väldigt snygga. Svart och vit finns det på labanbags.com. Så nu är vi färdiga med första tjejen här som har fotats. Och nu ska jag gå och hämta Laban och ta lite bilder med mig och han. Så har jag några ombyten. Och sen ska jag då åka och klippa mig. Och sen ska jag ha en privatträning och sen hämtar jag valpen. Vad tycker du om den här då? Ja. Jag undrar vad man gör för något, tänker jag. Jag undrar hur den kommer se ut efter man använt den ett tag. Det är ju smutsig och så. Precis, jag tänker det. Är det någon som har såna här typ av hundar så kanske inte rekommenderas om det är. Jag har ju svart också. Jag coachar modellerna här. Han är samma som dig. Han är renrasig. Farfar. Ja. Han är väldigt väldigt stor. Är han väldigt stor? Jag tänker inte att han är så stor. Han känner man han är normal storlek. Ja. Han är så stor. När han sitter i bilen sätter han sig typ som på som vattenlag med halv. Vad är det som hela tiden? Men du, om du ska skicka sådana retrit... Vad är det du blev? Rakt i örat! Det var podcast. Jag bara, jävlar! Vad är det med det? Förlåt, Jobban. Förlåt, Jobban, för att jag skrämde dig. Det var jättehäftigt. Jag fick en människa i örat, Jobban. Han bara, jaha. Han ser verkligen så jävla... Han kan sitta en pyttestor bara. Medan jag skjutsar hem. Jag har den så fast. Hallå, vad Jobban sa han? Alltså det slår aldrig för jämt när jag börjar typ om han ska sitta i mitt knä. Mm. Om jag hade halsband så satt han alltid som en buttplug, vet du. Han satt, varför har du kameran på nu? För jag vloggar idag. Jag skulle se hur lång tid det tog innan du upptäckte det. Fy fan, ta det. Då ser jag sitta okay, plötsligt om en buttplug såhär. Jag ska stänga. Jag har valpvlogg. Nej, jag snackar om buttplug. Bra början bara, liksom. Jag tar Laban så du kan klamra dig ut. Men en fråga, om du får ta med dig. Ja, får jag göra det. Jag bara annars är ju det här. Och sen är ju allergivan. På sommaren är det grymt för då har du AC och på vintern så har du värme på. Men hur mycket batteri drar du då? Ingenting. Värmen drog ju ganska mycket då när du och jag körde. Jo, men det var ju förbi. Du körde all in kan man säga. Ja. Oh my god. Tack så jättemycket för idag. Bra jobbat. Nu ska vi se den här bilen. Det är visst hur tjock som passar ut. Oops. Ja. Men då har ju en kamera som ligger på golvet där. Ja. Är det den du menar som är... Ja, precis. Den är sådär. Du letar någon ny. Men när ska vi fota valpen då? Ja. Valpfotografering, har man valpen i mjölk då? Med en korg och sånt? Ja.
bra. Är det sant? Det vill jag göra. Lådor typ. I lådor? Ja, men såna fina trälådor och sånt kan du ha dem till exempel. Ja. Jag sänker här. Okej. Okay. Hejdå. Så, nu är jag tillbaka från klippningen och därmed så har vi ungefär 3 timmar tills privatträningen. Så nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Sitter kvar här lite, ska svara på lite mail. Känner mig som en nybörjare, det här är ju första gången jag har valp. Ska bli väldigt spännande det här. Jag kommer göra en separat video om det här att välja ras och valp. Fortsätter jag äta min pastasallad här. Kan faktiskt tipsa om att köpa Findus frysta majs. Och så skär ni bort kornen och steker dem i smör och salt. Det blir så mycket godare än sån här burkmajs. Köper aldrig längre. Här, där jag sitter nu på ICA-parkeringen i Lunden. Där borta, det här huset här, har jag haft en väldigt söt amerikansk cocker spaniel privatträning. Kommer jag på nu. Kanske inte så intressant att veta, men då har vi kommit till Masthuggskyrkan här i Majorna, Linné. Någonstans mitt emellan tror jag. Jag är tidig. Jag tänkte jag kan lika gärna stå här som på parkeringen på ICA. Ska man sätta den här kameran så klyschigt här? Och så. Det är ganska högt här, det vet du va? Vad är det för jävla fara jag utsätter min hund för? Här är det här bygget som kommer bli Göteborgs högsta byggnad. Det är typ mestadels lägenheter tror jag har hört. Men så lite kontor också. Här. Mitt i stan typ. Linné. Pirrigt. Det jag ska kolla nu då. Det är ju, man måste ju checka liksom. Avmaskning. Vaccinering. Besiktningsprotokoll. SKK köpkontrakt. Ja. Pröjsa. Betala. Den roligaste biten. Ja, såklart. Så liten kommer aldrig mer vara. Nej. Det jag har gjort var att Laban är i bilen nu. Men jag har en bur till henne, en sån tygbur liksom, som hon får sitta på med sig ett litet kort, men du har ju massor med kort där. Det är jag, pussy, pussy, pussy. Vad tycker du hon ska heta då?
filma där lite. Oj, nu tryckte jag kanske på något. Nej, jag tror den är... Nu stängde den av sig kanske. Så vi får ta en bild också. Hej Ronja, hej Ronja. Ta en avlång också. Jag kan stå också. Men jag tänkte på det i morse. Jag, då var det så här när jag skulle gå. Jag har ju varit och jobbat idag. Mm. Så fick jag bara en sån här känsla att de på något sätt känner på sig att vad det är. Ja. För hon gick och la sig där själv. Och de brukar ju inte lägga sig själv. Och han låg med Smilla. Ja. Nu precis satt jag i bilen. Hon är i buren där bak och ja, så här låter det. Jag hoppas att hon kommer landa lite när jag börjar köra. Så nu är jag hemma om 30 minuter. Så pratar jag med där. Nu måste jag åka. Okej, nu blir det nog en väldigt rolig vinkel här. Men jag kan inte sätta kameran på något annat sätt. Jag är hemma om 10 minuter nu. Och Tobias som jag bor med, han är ju pirrig. Tror han tycker det ska bli väldigt kul. Och den här uppfödaren måste jag bara säga är så himla underbar alltså. Och hela processen med att köpa av henne har liksom känts så rätt hela tiden. Hon är helt underbar och hon är ju ingen etablerad uppfödare så, utan hon hade bara en bådeterrier tik som hon tyckte var väldigt fin och ville ta en kull på henne då. Och därmed fick hon hjälp av uppfödaren att hitta hane och ja, hon har liksom läst på och tagit massa hjälp. Och har gjort det så bra. Jag har ju följt sedan de var 4 veckor, det var då jag hittade valparna första gången på köpahund.se, eftersom de bara har då SKK-reggade kennlar och det betyder ju att det då är seriöst oftast. Men jag tycker faktiskt inte man kanske behöver, måste ta från en stor etablerad kennel så. De här har gjort det grymt bra. Och hon var ledsen att hon skulle åka nu. De skulle ju behålla hanen. Och de andra 2 tikarna har åkt till andra familjer för några dagar sedan. Så att där, jag var ju sist ut nu då. Men vi kommer ha kontakt och jag har sagt att hon får komma och spåra hos mig med Smilla då, mamman. Och jag kommer att hälsa på dem någon gång. Och ändå att man kan ha den här fina relationen, det tycker jag känns viktigt. Tog han något? Kan du filma lite här då? Vi sätter ner den i koppen nu. Ja, men inte när lobban. Inte när lobban är här. Jag fick koppen och halsband här. Ja, du fick det. Bra. Hon var emotional nu när hon åkte. Lobban. Var lite ledsen liksom. Så var hon det? Ja. Men det kommer ju verkligen vara säkert. Nej. Nej, nej. Labban. Kom. Kom. Kom Sofia. Kom. Här. Det är en bild har här. Du sett min valphage jag har gjort? Ja. Det känns verkligen som att komma hem med en nyfött barn här.
Jag ska sätta henne här nu. Vilken stor hon är. Hon är rädd. Det är en apa i en bur här nu. Tyckte du var gulligt när du kom hem och såg det här, eller? Mm. Som att man skulle få hem nyfött barn. Det var väldigt provisoriskt ihopplock, men... Jaha, hon tog den! Det första hon gjorde. Så jävla modig! Så himla skönt att bara slippa rädslor och osäkerhet och det här och hunda, så jag är inte van vid det. Kan inte Laban få det andra benet då? Jo. Laban? Jag kan inte vilja ha den. Vad är det värt det? Det här programmet ska handla om lite nötfärs. Lite hopp. Kommer du att vara i fängelse när det är julafton? Nu är det valpsäkrat. Och det här var sovställningen hon somnade i.